Jonas. Jag tycker du har sina snygga, varma, exotiska, bruna ögon som är så djupa källor. Alltså Lina har ju så himla vackert hår. Det är helt mörkt och långt och glänsande vackert. Jag menar verkligen det. Det är superfint. Alltså, Kittys stil är ju bara så jäkla skön. Alltså jag önskar att jag också kunde vara så här, men nu har jag en stil och sen håller jag den rakt igenom så där. Jag gillar detta och detta och så kör man på det oavsett vad mode och oavsett vad trender säger. Fasen vad skönt. Jag tänker att Kittys öron, de måste vara ojämna, för det ena det måste vara mindre, för hon har alltid så himla stora örhängen, jag fattar inte det. Och Jonas näse, vad är det med den? Hallå, jag vill också få plats i rummet. Parkera flygplan, ja det kan man göra där. Och Kalles hår, Kalles krull, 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 krull. Vad är det? Är det ett får? Nej, en människa. Vad ska det vara, Lina? Kalle? Kitty? Jonas? Så jäkla känsliga.